Jag vet att klassresan och Malin plus Rasmus. Jag kan bli så orolig nämligen för hur det är i livet. Har dragits in på flera skolor. Av föräldrar som tycker att de är för omoraliska. Så av föräldrar som säger att jag uppmanar till sex och droger. Och det är exakt kanske precis tvärt emot som jag gör. Jag vet att några har haft lite synpunkter på semlan. Hon är bara sex, hon går bara i sexan och i sjuan. Och det finns alltid det. Men så är det att vara författare. Alltså, alla kommer aldrig gilla det ni skriver. Och ger man ut en bok, det är världens konst. Det är knäppt för sig att det finns inget bättre jobb i hela världen. Och så samtidigt är det knäppaste jobbet i hela världen. För att så fort man kommer ut med en bok så är det så här, så får vem som helst faktiskt tycka vad som helst om vad du har skrivit. De kan hata det och de kan bränna det och de kan tycka att det är jättedåligt och de får skriva om det. Och sånt händer nog nästan alla författare. Det går ju inte att någon ska älska allt vad du gör. Så. Eller ha synpunkter på, böcker fula, du sätter inte punkt, jag tycker du ska sätta punkt, eller den där svär, eller han sätter aldrig punkt, eller alla har synpunkter. Det är det bästa med böcker. Det är inte som i skolan när man skriver, om man skriver skön litteratur, så är det inte som i skolan att punkt och komma och utropstecken och så måste absolut stå som fröken säger. Som författare kan man få bestämma själv vad man vill ha utropstecken eller punkter. Och ibland kan man göra en mening som inte är fullständig. Men det blir så snyggt när man skriver så. Och då säger det ännu mer. Så ni kan göra som ni vill. Ni är Gud. Är man författare så är man som Gud. Man bestämmer över liv och död, över punkter och utropstecken. Det är alldeles underbart.